pulserar, det pulserar. Pulserar det? Flyg dit, Joss! Flyg dit! Ja, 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 ja. Turning. Vad är det jag sa till dig, Joss? Jag ger en månad max. Ja. Alltså, vi har ju bästa spotten här. Bara ingen skjuter ner oss. Jag börjar lipa dem. Oh! Nej, det var en rift. Åh, oh, jäklar. Nej, var det verkligen det? Ja, det var någon som riftade. Kolla, kolla. Nu sitter jag klockan åtta. Tjena, Håkan. Oh my lord, oh my god! Oh, Ice King, skjut honom! Ah, vad händer? Vad händer? Åh, oh, fy fan, vad häftigt. Och kolla i luften! De snipar oss. What? Oh, jävlar! Kolla, kolla spöket! Åh, oh, fy fan, ser ni det där? Kolla dit jag skjuter. Jävlar, akta, de skjuter på oss. Jag oh, vet. Och stormen! Kolla stormen! Oh, oh, kolla stormen! Kolla isen! Jävlar! Oh my god! Vad händer? Jag ser inget! Ah. Va? Shit, vad händer? Nu kan vi snacka snöstorm. Kolla, det snöar. Oj, jäklar! Oh my god! Ja, hela kartan är snö. Ja, hela kartan är snö. Åh, oh, jäklar! Ja, precis. Oh my oh, shit, god! Shit, vilken dimma det är överallt. Åh! Oh. Jumbo! Ja. What, jävlar vad häftigt det var. Oh damn! Nu har shot! Pick up. Nice. Nice. Shotgun is the shit. Åh oh, jäklar vad det är dimmigt. Alltså oh. den stormen som kom där vid. Fuck vad snyggt det var. Ska du med Jumbo? Snabbt, snabbt. Vad plan du med Faja? Jäklar, vad häftigt! Vi flyger in i ringen så kastar vi på. Är någon med på plan? Va? Vad har du? Ja, det kommer ju dö här. Ja, det kommer ju. Oh, nice! Bra. Nice! Blir han knockad, eller? Nej. Han flyger bara. Kolla, det är någonting! Det är något som lyser på marken! Det är de där zombiestenarna. Nej, är zombiesarna tillbaka? Det är zombies, det är snö. Oj, oj, oj! Nej, vad fan! Ja, de sniper oss. Vad är ni? Nej, vad fan! De sticker in mig med guldsnubben! Oh, sorry. De bara snöbollar och kastar. Ja, de kastar de snö. Det är någon som ja, sniper. De har kommit nära, gör de det. Det är någon som sniper här uppe, på oss. Ja. Jag markerat. Jag måste ha ammo. Och skägg förbi, hitta sniper. Ja, vart är han? Uppe på berget. Åh, oh, nej! Bakom oss också, han är vid port. Jäklar. Vart är han, sa du? Jag har letat ammo. Jag fick han. Fick ni han? Bra. Oh my god. Jag har ingen A-ammunition. Jag fick snyggt. Han på som sniper också. Ah! Nej. Det är bara en kvar, en kvar. Två kvar är det visst. Va? Två kvar. Ja. Oh, ja, den som visste det. Åh, oh, herregud alltså. Kasta inte snöbollar, vad gör du? Det är samma zombies, fast de är blåa och guldskullen är lika. Ah! Ah, det här är kaos, boys. Det här är kaos, boys. Oh, alltså shit, vad häftigt det var med Ice King. Ja, det var det. Ja, ah, det var magiskt var det. Det var riktigt magiskt. Helt magiskt. 46 legender in och kolla. Herren, herren! Tack så jättemycket. Glöm inte att subscribe. En kvar, en han är på mig, han är på mig. Är han på dig? Ja. Han är taggad! Han dog! Så ja! Nice. Vi tar hem vinsten dessutom! Vad sjukt, mina vänner! Ja, fy fan vad bra! Herregud! För vinsten! Oh, för eventet! Kom igen! För vinsten! Oh, jäklar! Glöm inte tumma upp denna video. Glöm inte kommentera vad ni tyckte om eventet! Alltså, det där var ju tack för att ni tittat! Det ha det gott, hej! Kub-eventet.